Kärleken är tålmodig och god. Den är fredlig och ödmjuk. Precis som bergens fasta grund är kärleken stabil och trygg. En evig källa av stöd och förtroende att luta oss mot genom glädje och sorg. Vill du, Tommy Jerry Engström, ta denna Maj Emily Göransson till din äkta hustru att älska, respektera, troget stå vid hennes sida i nöd och lust livet ut? Ja. Vill du, Maj Emily Göransson, ta denna Tommy Jerry Engström till din äkta man att älska och respektera, troget stå vid hans sida i nöd och lust livet ut? Ja. Så idag har vi samlats för att fira tro, hopp och kärlek. Dessa tre, men störst bland dem är kärleken. Precis som dessa toppar fortsätter uppåt så kommer även vår kärlek att växa och lysa upp varandras liv. För kärleken upphör aldrig. Den sträcker sig bortom tid och rum. Infinity and beyond, som det står i era ringar.